Tillbaka uppe på kommentatorsplats då. Vi går direkt på den här matchen då, som är andra cupsemifinalen. Enköping mot Norrköpings rugbyklubb, tror jag. Vi har 0-0 på tavlan. Då har vi Nave ut mot vad det ser ut som Oliver Lövgren. Får ändå knä på den där, så räknas som spark för Elias Granat. Men spelat med händerna på backen. Och så lite söndagskärlek mellan Jonas Engler och Hannes Nylén. Jonas Engler som är lite trojankändis för just de där typerna av situationer. Ofta är involverad i sådana där situationer. Även nummer ett, Sebastian Nockmar, har finns där inne. Istället då straff för urhållande av boll. Hannes Granat som sätter igång spelet. Bobby Nave, bra offload. Robin Fransson som tas i backen. Marcus Almgren med den där tacklingen, men istället Åsa snår inte. Then we want him to beat the shit out of him. Rotation gör den där. Kök 5-0. Där sitter ju snyggt mitt mellan stolparna. Och Hannes Nylén poängbäst i faktiskt hela turneringen här. Upp på 29 poäng nu för hans räkning. Sin Spence som nyligen fått klartecken att kunna fortsätta här, varit lite skadedrabbad under förra året. Det är Sami Pålsson som inte lyckas hålla den där. Straff istället för Trojan. Mattia ut till Marcus Almgren som väljer att hålla i den där. Där fanns det många röda svart kladda. Men det kladdas lite med bollen och istället tappas framåt, så ja, det var lite det där som lagkaptenen Sami Pålsson pratade om inför den här dagen. Att minimera de här misstagen, bland annat med passningar och inkast.
Och det blir lite hafsigt spel från Trion. Det blir inte den här riktiga kontinuiteten. Och gör att det mot lag som Enköping så och straffas man väldigt, väldigt hårt där. Går ut den här. Sen igen, släpper till Robin Fransson. Med sina klassiska studs-sidesteppningar. Han blir fast i den där kontakten. Ny straff för Trojan. Jesper Andersson ut i Mattias Kossin Spence. Fortsätter att driva på framåt. Gör det faktiskt väldigt bra i spelet efter tacklingen där. Och Bobby Ney mitt i luckan. För fem Åsas är det som tacklar. Men ändå nedlagt. Så 12-0 ledning nu för Enköping. Alltså, efter att Hannes Nylén utökar till 14-0 uppe på 31 poäng. Poängbäst alltså i den här turneringen så här långt. Jag har lite fokus på Mattias Kossin Spence. Han har ju brorsan Axel som inte är med i det här Trojan-laget, utan Axel drog sin axel ur led i tidigare kvalspel här, så inget spel för hans del. Inväntas lite vidare rehabilitering och undersökningar. Granat. Här är fördel för Enköping. Bobby Neiv. Nyligen finns nära till hans. Bobby som är en stark bollbärare släpper den där i kontakten istället. Och här är det öppen gata när Sebastian Ockmar i Trojan tappar balansen. Neiv, granat, Fransson finns till vänster. Eller en insida sax istället. Han är en hands ut till Anders Nylén, mycket i sidled nu för Enköping. Se om Trojan kan stå upp i försvarsspelet då. Nylén. Så det är Ossas Jere som tacklar. Fransson. Granat. Som tar sig igenom bra handoff där. Sami Paulsson som inte riktigt når. Honom ser vi sällan missa tacklingar. Och kommer det komma ett gult kort här då. Fundera på vad vi har. Pausa tid i varje fall. Fransson ut till granat. Neiv. Belén tillbaks till Neiv. Här finns det överlapp. Och nytt försök då för Enköping upp till 19-0. Det var Sigmantes Odminus. Nylén på den där sparken. Går på höger sidan om den högra stolpen. Så inga fler poäng, men vi har en klar ledning med 19-0 för Enköping. Den här kombinationen av unga hungriga spelare pratar om bland annat Elias Granat, lagkapten. Då pratar om han som håller i bollen där och sparkar iväg den, det är Hannes Nylén. Så finns det här rutinerade
några rutinerade pjäser i Enköping. Jag pratar bland annat om Bobby Nave, Robin Fransson med flera. Där är Johan Rådqvist, men den där offlånet till Jesper. Tillbaks till Johan Rådqvist och så tacklas han av Fransson. Han är tappad framåt för Jonas Sängler. Så vi har en klunga att vänta för Enköping. Ja, inga försök där för Trojan. Bra chans på det annars i form av Jonas Sängler. Apropå just rutinerade pjäser. Det är ju Jonas definitivt en av dem för Trojans räkning. Annat han, Samuel Pålsson, Sebastian Nockmar. Och bland annat 15 andra landslag som meriterade. Henrik Ek håller sig på sidan. Finns ändå med på som coach för Trojan här. Det var bland annat efter en incident nere i Hockeys Cup där han drog på sig en skada. Sen dess så har vi inte sett mycket av just Henrik Ek i sjumanna. Enkast då för Köping. Bra löst från Trojans sida istället. Sami Pålsson tar sig upp i planen. Nils Boje som har någorlunda vägen för en liten stund. Tim Johansson vill tackla. Mathieu på sin spänn. Sängler kan gå här. En offload som inte riktigt nådde till Kostin Spence. Tackling från Jesper Andersson. Tim Johansson. Mathieu som inte riktigt får tag i honom. Bra tackling från istället. Och här kommer det bli straff för Trojan. Det är ingen supportspelare med till Enköping när Hannes Hylén ligger nere. Kan det bli ett försök här för Trojan då? Johan Rådqvist tar in i kontakt istället. Det var helt öppet på vänsterkant. Tre mot en. Och så väljer man att gå tajt en gång till istället. Helt öppet på vänsterkant för Trojans räkning. Och det är ju väldiga problem för Trojan att få ut bollarna. Bland annat lite där som Sami pratade om inför här. Jonas Sängler. Slarvig passning som ändå når Gustav Bjärremo. Och Trojans första försök. En reducering till 19-5. Gustav Bjärremo. Bjärremo. Som i detta en pjäs som med Trojan spelat ursprungligen för Kalmar. Sen att göra på sin spens. Får inte alls till den där målspiken riktigt. Ont om tid här för Trojan om man ska lyckas komma upp till någon slags kvittering här. Möjligen en reducering är det vad som finns tid till. Sparken som inte går 10 meter. Vi har en frispark då för Enköping. Tim Johansson. Kristoffer Wanneberg. Johansson. Peter Karlsson. Nylén. Bjärremo som blir lite tillknöcklad från David Towler. Någon meter utanför Trojans försöksområde. Men nytt försök. Peter Karlsson som gör 24-5 till Enköping där. Och
tiden att döma, så blåser huvuddomare Nils Boyer av den här matchen efter den här målsparken. Och det är Hannes Nilén mitt mellan stolparna, och mycket riktigt blir det så. Och vi tar en liten kort paus här uppifrån och återkommer.